Att man tyckte ändå det var synd att man var så sliten. Ja. Alltså det för man, just att man inte kunde njuta som man hade tänkt sig liksom, av situationen. Nej, men sen springer runt. Det var lite som ett tucken såhär. Record recognized the horsepower as the most powerful homologated production car in the world. So we have established that Guinness record already and we're very proud of that. Men ett rekord räcker inte för att Koenigsegg ska lyckas. Det kan slås nästa dag av någon sportbilstillverkare med större resurser. Med Loris Bicocchi som testförare fortsätter han att utveckla bilen så att den ska kunna samla så många olika rekord som möjligt. That is very sensitive to the surface. There is a forces coming in. Okay. Because we have so much camber. So we reduce camber. Meningen är att den här bilen ska fungera lika bra på raksträcka som på slingriga Nürburgring i Tyskland. Jag vill bygga en bil som har högsta topphastighet av alla bilar, snabbast runt en racebana, kortast bromssträcka, snabbast accelerationstid från 0 till 100. Jag vill ta alla de här rekorden med samma bil som du har stereo, satellitnavigering, fönsterhissar, radio, servobromsar, servostyrning, bagagelucka, avtagbart tak och snabbast topphastighet, snabbast runt Nürburgring, snabbast runt toppgearbanan. Och det här är väldigt motsägelsefullt och det ska inte gå. Och därför vill jag göra det. The first Koenigsegg was quite a car. It still holds the record for the biggest speeding ticket ever issued. 242 miles an hour in Texas. What a machine. That's quicker than anything's been down here before. Koenigsegg hamnar på första sidan i de stora biltidskrifterna. De som riktar sig till just den kategori läsare som kan tänka sig att riskera liv och lem i en extrem sportbil. Men rekordjakten har ett pris. Pionjärandan räcker inte längre. Medarbetarna tröttnar, några sägs upp. Snart är ingen kvar av de som var med i Nardo. Anledningen till att jag inte jobbar kvar idag, för att det är ju en livsstil mer än ett jobb som gör att man orkar nog bara en viss tid. Det är olika för olika personer, men man ger verkligen allt. Jag skulle säga, i en expansionsfas där företaget växer kraftigt, särskilt på en sån här utmanande situation som Koenigsegg befann sig, så blir det turbulens och friktion. Och det har vi sett efteråt, tycker jag i varje fall, att det har blivit mycket mindre av när företaget har kommit upp på en nivå där man kan agera mer planerat, strategiskt och operativt än under de här turbulenta uppbyggnadsåren. Meningsskiljaktigheter har vi ju mellan varandra, så att säga. Det är sånt som händer. Alltså om man hade ett ansvarsområde, man fick liksom aldrig ta hand om det själv, utan Christian var alltid där och peta lite i det liksom. Så man kände att, nej. Det är ju en unik erfarenhet som inte så många får vara med om. Och förhoppningsvis också en känsla av att kunna, man utmanar sig själv, lyckas göra framsteg även om det är besvärligt. Jag är jätteglad för den tiden jag har varit på Koenigsegg. Jag har lärt mig ofantligt mycket. Och jag har varit med om saker som man aldrig någonsin skulle varit med om tidigare eller senare från den delen. För mig personligen så var det rätt tillfälle att lämna Koenigsegg. Det var där i 6 år, utvecklats och kanske på det sättet fått de lärdomarna som jag behövde. På lilla Koenigsegg i Ängelholm står 2005 års rekordbil fortfarande kvar som en inspiration och påminnelse om bilens genombrott. Men idag är den inte längre världens snabbaste sportbil.
Den positionen har tagits över av Bugatti Veyron, den första sportbil som kört fortare än 400 km i timmen. Bugatti ägs av stora tyska Volkswagen, och där tror man inte att de små bilmärkena kommer att klara sig i längden. I personally think that if you want to continue production with all the homologation and security issues and tests all the rest of it, if you don't have a lot of money, it is impossible. Can you survive with the technological instruments and the financial funds that you have or not? Vare sig vi har pengar eller inte, så har vi att ekonomisk uthållighet. För det är ju bara ett problem i mängden man löser hela tiden. Receptet är att hitta en nisch där Koenigsegg fortfarande är unik och inte behöver tävla genom att ständigt sätta nya rekord. Koenigsegg är åter på motortidningarnas första sidor, nu som något så osannolikt som den första miljövänliga sportbilen. Tricket är inte så omvälvande som det låter. En Koenigsegg går att köra på etanol. Mindre utsläpp för den miljömedvetna bilägaren, men samtidigt en kittling för den som vill köra fort. Med etanol får bilen över 1000 hästkrafter. Just nu överlever Koenigsegg tack vare att man gör få bilar. Men jag ser väl framför mig att om 10-20 år så kan ju den volymen antagligen vara större. Men det är inget som jag egentligen strävar efter. Jag strävar bara efter att finna den här balansen och få det att fungera. Det är det viktiga för mig. För det jag i grund och botten är intresserad av, det är att bygga bilar. Om det är 10, 100 eller 10 000, det spelar inte så stor roll så länge det är rätt volym. Men om Koenigsegg ska klara sig på sikt i kampen med Bugatti och de stora italienska sportbilsmärkena, vore det inte logiskt att slå ihop tillverkningen med Saab? Det finns inte någon strategisk baktanke att slå ihop det här eller att Koenigsegg ska dra stor nytta av Saab. Men självklart i framtiden, om det finns områden där man kan hjälpa varandra och finna synergieffekter, så ska man självklart titta på de möjligheterna. Idag rullar totalt 75 Koenigsegg-bilar runt om i världen. Tillverkningstakten är 18 nya per år. Så varje bil måste göra en rejäl vinst. Idag kostar den billigaste 7,5 miljoner. Här görs den mest extrema modellen klar för leverans till en kund i Florida. Prislapp 15 miljoner kronor. Att det blir Koenigsegg Group som väljs ut som lämplig kund att köpa Saab, det tar den församlade expertisen med total överraskning. Det var efter intensiva förhandlingar i Zürich som det blev klart. Av de tre företag som var med i slutomgången blev det skånska Koenigsegg och norska investerare som valts ut som ny ägare. Men köpet är långt ifrån klart och blir först klart i höst. För affären är villkorad till att de nya ägarna får ett lån på över 4 miljarder kronor från den europeiska investeringsbanken. Det förvånar mig en del och gör mig ganska tveksam. Det här är Koenigseggs senaste årsredovisning, ett ganska tunt dokument. Visserligen har det här företaget fördubblat sin omsättning det senaste året. Saab är ändå 20 gånger större än Koenigsegg. Att Saab skulle säljas när det kom fram i medier och sånt, så var det flera som tänkte samma tanken. Men det var väl inte alla som törde att säga det. Och så var det speciellt att kunna... Man utmanar sig själv, lyckas göra framsteg även om det är besvärligt. Jag är jätteglad för den tiden jag har varit på Koenigsegg. Jag har lärt mig ofantligt mycket. Och jag har varit med om saker som man aldrig någonsin skulle varit med om tidigare eller senare från den delen. För mig personligen så var det rätt tillfälle att lämna Koenigsegg. Det var där i 6 år utvecklats och kanske på det sättet fått de lärdomarna som jag behövde. Och lilla Koenigsegg i Ängelholm står 2005 års rekordbil fortfarande kvar som en inspiration och påminnelse om bilens genombrott. Men idag är den inte längre världens snabbaste sportbil. Den positionen har tagits över av Bugatti Veyron, den första sportbil som kört fortare än 400 km i timmen. Bugatti ägs av stora tyska Volkswagen, och där tror man inte att de små bilmärkena kommer att klara sig i längden. I personally think that if you want to continue production with all the homologation and security issues and tests and all the rest of it, if you don't have a lot of money, it is impossible. Can you survive with the technological instruments and the financial funds that you have or not? Vare sig vi har pengar eller inte, så har vi att ekonomisk uthållighet.
För det är ju bara ett problem i mängden man löser hela tiden. Receptet är att hitta en nisch där Koenigsegg fortfarande är unik och inte behöver tävla genom att ständigt sätta nya rekord. Koenigsegg är åter på motortidningarnas första sidor, nu som något så osannolikt som den första miljövänliga sportbilen. Tricket är inte så omvälvande som det låter. En Koenigsegg går att köra på etanol. Mindre utsläpp för den miljömedvetna bilägaren, men samtidigt en kittling för den som vill köra fort. Med etanol får bilen över 1000 hästkrafter. Just nu överlever Koenigsegg tack vare att man gör få bilar. Men jag ser väl framför mig att om 10-20 år så kan ju den volymen antagligen vara större. Men det är inget som jag egentligen strävar efter. Jag strävar bara efter att finna den här balansen och få det att fungera. Det är det viktiga för mig. För det jag i grund och botten är intresserad av, det är att bygga bilar. Om det är 10, 100 eller 10 000, det spelar inte så stor roll så länge det är rätt volym. Men om Koenigsegg ska klara sig på sikt i kampen med Bugatti och de stora italienska sportbilsmärkena, vore det inte logiskt att slå ihop tillverkningen med Saab? Det finns inte någon strategisk baktanke att slå ihop det här eller att Koenigsegg ska dra stor nytta av Saab. Men självklart i framtiden, om det finns områden där man kan hjälpa varandra och finna synergieffekter, så ska man självklart titta på de möjligheterna. Idag rullar totalt 75 Koenigsegg-bilar runt om i världen. Tillverkningstakten är artat att Koenigsegg ska lyckas. Det kan slås nästa dag av någon sportbilstillverkare med större resurser. Med Loris Bicocchi som testförare fortsätter han att utveckla bilen så att den ska kunna samla så många olika rekord som möjligt. Stable, okay. That is very sensitive to the surface. But good because bad. There is a forces coming in. Okay. Because we have so much camber. So we reduce camber. Meningen är att den här bilen ska fungera lika bra på raksträcka som på slingriga Nürburgring i Tyskland. Jag vill bygga en bil som har högsta topphastighet av alla bilar, snabbast runt en racebana, kortast bromssträcka, snabbast accelerationstid från 0 till 100. Jag vill ta alla de här rekorden med samma bil som du har: stereo, satellitnavigering, fönsterhissar, radio, servobromsar, servostyrning, bagagelucka, avtagbart tak och snabbast topphastighet, snabbast runt Nürburgring, snabbast runt toppgearbanan. Och det här är väldigt motsägelsefullt och det ska inte gå. Och därför vill jag göra det. The first Koenigsegg was quite a car. It still holds the record for the biggest speeding ticket ever issued. 242 miles an hour in Texas. What a machine. That's quicker than anything's been down here before. Koenigsegg hamnar på första sidan i de stora biltidskrifterna. De som riktar sig till just den kategori läsare som kan tänka sig att riskera liv och lem i en extrem sportbil. Men rekordjakten har ett pris. Pionjärandan räcker inte längre. Medarbetarna tröttnar, några sägs upp. Snart är ingen kvar av de som var med i Nardo. Anledningen till att jag inte jobbar kvar idag, för att det är ju en livsstil mer än ett jobb som gör att man orkar nog bara en viss tid. Det är olika för olika personer, men man ger verkligen allt. Jag skulle säga, i en expansionsfas där företaget växer kraftigt, särskilt på en sån här utmanande situation som Koenigsegg befann sig, så blir det turbulens och friktion. Och det har vi sett efteråt, tycker jag i varje fall, att det har blivit mycket mindre av när företaget har kommit upp på en nivå där man kan agera mer planerat, strategiskt och operativt än under de här turbulenta uppbyggnadsåren. Meningsskiljaktigheter har vi ju mellan varandra, så att säga. Det är sånt som händer. Alltså om man nu hade ett ansvarsområde, man fick liksom aldrig ta hand om det själv, utan Christian var alltid där och